Är det vittnesförhör med Ulrika Mattsson och det är åklagaren som inleder. Varsågod. Ja, tack. I tisdags när vi började det här målet då läste jag igenom och redogjorde för protokoll över platsundersökning. Sidan 86 för oss och framåt. Och på framsidan står det att det är du tillsammans med kollegan Göran Schwarz som har gjort den här undersökningen av brottsplatsen. Ja. Ja. Och det gjorde ni tydligen alldeles i anslutning till att Kari hade hittats på platsen redan samma kväll på påbörjades tydligen. Ja, det stämmer. Ja. Ja, och du ska naturligtvis inte redogöra för allting som du har skrivit här, eller ni har skrivit, utan det var bara svar på frågor på saker som jag undrar över här. Om jag börjar med, finns det någonting som tyder på att det varit ytterligare en person inblandad i detta? En Kari och Jesper Forsberg, var Jesper Forsbergs bostad i praktiken det här? Inte som vi har sett. Nej. Vi har sett mönster från en skosula som har rört sig i blodet. Mm. Och då pratas det om en Nike Air-sko. Ja. Och en sån har vi i beslag, det stod i hallen eller någonstans. Nere i trappen, ja. Nere i trappen kanske var. Ja, källaren. Har ni undersökt om den så att säga storleksmässigt överensstämmer med skospåren eller? Det har vi inte gjort. Vi har tittat under sulan och såg inga blodbesudlingar under de skorna och de stod med en järnrör över sig så vi fick känslan av att de har stått där under en tid. Hur menar du järnrör över sig? Det var ett järnrör som låg liksom över skon lite grann, som att aha, det järnröret har hamnat där efter skorna i den här trappan. Okay. Och under sulan och på skorna så såg vi inga blodbesudlingar. Så då har vi inte gjort någon ytterligare undersökning. Men de här spåren då som ni hittar efter när Nike är i skon. Är de så att säga i blodet eller var hittar man dem? De är i blodet, ja, i köket. Okej. Okay. Fanns det någonting som tyder på att en person som inte hade skor på sig hade klapsat runt där också? Eller? Det kan ha varit mönster efter strumpa också, ja. Mm. Okej. Okay. Sen så har ni redogjort för olika beslag av eller fynd av blod och stänkbilder och så vidare. Och vi har tittat på fotografier. Men om du sammanfattar, vad kan man dra för resultat av det blod som ni hittar då i de olika rummen här? Det är en ganska stor mängd blod i både det som jag har beskrivit som kombinerat vardagsrum och sovrum på golvet. Det är lite stängt, lite lågt på väggarna och på möblerna. Både i vardagsrum, sovrum och i köket. Mm. Det är lite avstruket blod på dörrkarmar som att någon har haft blodiga kläder eller blodiga händer och rört sig och kommit åt när de har rört sig. Det är en större blodansamling nedanför soffan. Det är konstaterat att det var Karis blod, som att han har ändrat legat på golvet nedanför soffan eller suttit böjd framåt och varit stilla där en stund och blött helt enkelt. Så det har blivit en större ansamling blod. Och fotografierna så får man intrycket också att det finns blod i själva soffan också. Ja, inga jättemängder, men det finns. Det finns, och det fanns även små, små stänk på gardinen bakom soffan. Mm. Väldigt, väldigt små fina stänk. Och sen vill jag minnas att det fanns bakom en gardin också. Ja, precis. Den som är inte bakom soffan utan fönstret på andra sidan. Där var det blodstänk bakom på fönsterutan. Mm. Och där låg det även ett trasigt glas med blodbesudningar på. Mm. Och då pratar vi om fönstret som är till vänster om det här vitrinskåpet som är trasigt. Ja, precis. Mm. Och det innebär alltså att någon har dragit för gardinen efter att blodet har stängt där då? Ja. Mm. Och i, som du säger, det är ett kombinerat vardagsrum och sovrum. I själva sovrumsdelen, för det är ju någon liten, det är antydan till dörröppning där. Ja, precis. Kunde man se om det fanns något blod i själva sovrummet? Det fanns stänk mot av den delen av sängen som vetter ut då, mot vardagsrummet, där fanns en stänk. Och på det elementet och bakom det elementet som är
till vänster då, in mot mellan sängen och väggen. Där fanns det blod. Väggen och sängen, alltså hur menar du då? Ja, sängen stod ju placerad. Du har ju öppningen mellan vardagsrum. Ja. Och där går ju väggen, går ju in en liten bit där. Mm. Så däremellan där fanns det. Okej, men inte bortom sängen så att säga. Där såg vi ingen bord. Vi såg någonting uppe på gardinen som hängde för fönstren. Mm. Okej. Och utifrån hur det här blodet är placerat på vägg, om vi tar det, kan man dra några slutsatser av det? Vår bedömning är ju att det har ju tillkommit när Kari har varit i en låg ställning, liggandes, sittandes eller på huk, knä. Mm. Och att det har varit i rörelse blodet, i och med att det är stänkbilder, ändrat. Han har varit blodig och har rört sig, eller att det har varit ett föremål med hans blod som har stängt. Mm. Okej. Okay. Och i köket var det också på golvet som att man har ändrat gått runt och dragit runt, eller att det har rört sig med blodet på golvet liksom. Mm. Okej. Okay. Sen fanns det blod och DNA på något vred, på spisvred. Mm. Varför var det intressant så att säga? Det... Nej, det var väl just i och med att det var bakom kroppen. Han låg ju precis med huvudet där på kroppen och så var det lite stängt. Vi tyckte att den var i närheten av kroppen och ändå över. Så vi kände att vi ville analysera det. Fanns det stänkbilder där också som tydde på att det var där han hade också fått slag? Eller? Fanns stänkbilder bakom på den väggen. Okej, okay, så våldet hade inte bara varit någon annanstans då, att han hade förflyttat sig dit och lagt sig och dött där, utan... Ja, någon form av aktivitet har det varit på blodet som har hamnat på väggen. Mm. Om det är från föremål som har svingats eller om det är från kroppsdel, det kan jag inte svara på. Mm. Och det här vitrinskåpet då med krossat glas, fanns det någon spår av blod på det glaset som är, sitter fortfarande kvar på vitrinskåpet eller kanske ligger på golvet och ramlat ner? Det vill jag minnas att det gjorde jag på det som satt, att vi säkrade något blod på vitrinskåpet. Mm. Men ingen stor blodpöl eller något sånt, utan det... Det var ju... blod på golvet också. Och det var nedanför, för då papper tror jag för mig, eller om det var sedlar eller någonting som låg på golvet som det var blodbesudlingar på. Mm. Okej, okay. Och sen i badrummet så ligger en bäddmadrass. Och det är fullt med blod, blandat vatten här förstått. Ja. Överallt. Men så hittar man också två svabbar. Och på dem hittar man bland annat karies, DNA och blod. Kan man säga hur det blodet har hamnat där? Har själva svabben använts som tillhygg eller har det... Vi gjorde väl bedömningen att det inte har använts som tillhygge med tanke på att det såg väldigt intakt och helt ut. Mm. Men om det har tillkommit av att man har försökt att städa eller om man har haft blod, diakläder eller någonting annat i duschen där, det kan jag inte svara på. Mm. För Jesper Forsberg har ju beskrivit hur han ställer sig i duschen för att få bort allt blod och ja. Duschar med kläderna på helt enkelt. Menar du att om det är mycket blod då så kan det ha hamnat på de här svabbarna? Sen så, du var ju med på obduktionen förresten, så du vet ju. Vi pratade just med rättsläkaren Alexandra Lazarevich. Hon utesluter ju inte att, eller säger att det finns vissa skador som tyder på att det har funnits ett föremål med som används för att slå. Och då finns det ju ett järnrör, vill jag minnas, som står lite omotiverat i trappen ner där. Mm. Har ni undersökt det, om det fanns någon blod eller något på den? Ja, det undersökte vi. Det hittades inget blod på det. Nej.
Så i den mån det har använts ett verk, någon form av föremål för att slå med, så vet ni helt enkelt inte vad det är i så fall. Då. Nej. Finns det någonting som tyder på att man har försökt skura, liksom, använt den här svabben och liksom försökt ta bort blod i köket där karisen hittas? Vi gjorde den bedömningen först när vi kom till platsen. När vi kom in i köket så tyckte vi att det såg väldigt ut som att det blodet var väldigt utsmetat, som att det skulle kunna ha varit tvättat. Sen gjorde vi ju en undersökning av golvet med amidosmart för att få fram, och där fick vi inte fram några tydliga sveprörelser som man tänker sig att efter att det skulle vara städat. Mm. Så att jag kan inte riktigt svara på om det är inte de tydliga sveprörelserna som vi tyckte vi såg från början. Nej. Blev inte förstärkta av den metoden. Vad kan det då bero på att det var så uttunnat, så att säga, blodet på golvet? Det kan ju vara att man har rört sig fram och tillbaka. Mm. Och fått det på skor och strumpor och... Ja, precis. Mm. Okej. Ja, nej, men jag har nog inga fler frågor. Tack. Mm. Jurkan Rommel, varsågod. Nej, tack. Nej, advokat Samuelsson. Ja, tack. Du, det järnrör som ni undersökte, var det det som du beskrev stod så att säga ovanpå de här Nike Air-skorna? Ja. Mm. Och det här att du säger att det kan ha varit mönster efter en strumpa också i blodet i köket. Det var också en uppgift som jag och åklagaren fick när vi var på besök på brottsplatsen, att det fanns sådana avtryck. Men ska vi tolka det som att det finns två olika typer av fotavtryck? Alltså Nike Air-skon och... En med sko, en med sko. En utan, ja. Mm. Ja. Just det. Sen så förstod inte jag riktigt när du beskrev stänkmärkena i vardagsrummet / sovrummet. Du sa att väggen mot, om jag förstod det, väggen mellan sovavdelningen och vardagsrummet, var det där det var blodstänk? Ja. Ja, så inte väggen bortanför sängen alltså? Nej, precis. Bortanför sängen så hittade vi blodbesudlingar på, ja, det var tygstycken får jag även benämna det som hängde för fönstret. Mm. Därpå iakttogs såg vi blod. Blodbesudlingar men inte stänk? Nej, alltså. Det var lite svårt att säga vad det var i och med att det hade gått in i tyget. Okej. Okay. Mm. Men stänket på väggen, det var... Undersöktes de? Jag törs inte, får jag nog titta i papperna, jag törs inte svara på om de undersöktes. Okay. Men man frågar så här då, kan det ha blivit blodbesudlingar som har kommit dit om man har dragit för de här tygstyckena? Vi gjorde nog bedömningen att de har nog, det var en ganska stor blodmängd, så är det nog mer att man tänker sig att det har varit att du har frustat ut det, eller att du har haft en större mängd på kroppsdel och fått... Och gått mot på något sätt. Ja, precis. Okay. Sen då blodet på golvet i köket. Du beskrev du ju att det kan ha blivit uttunnat för att man kan ha rört sig fram och tillbaka i det. Kan det ha blivit uttunnat genom att Karis kropp har lagts ner i det och man har, den har kommit i rörelse så att säga när man vid eventuella upplivningsförsök? Ja, men då har den rört sig under en väldigt stor yta på golvet. Mm. Men det går inte att utesluta? Nej, det kan jag inte utesluta. Tack, då tror inte jag har fler frågor. Ja, en kompletterande fråga. Rättsläkaren säger också att det har förekommit någon form av vasst föremål som orsakat vissa skador. Vast eller halvvast, skriver hon. Och när man tittar på fotografiet på sidan 95 till exempel ser man Karis kropp och man ser en fot som sticker ut. Men inte långt därifrån ligger ju en morakniv. Mm. Är den undersökt för att se om det finns något blod på den? Nej. Mm. Kunde man se något blod på den? Nej. Ja, tack. Inga fler frågor. Mm. Då stänger vi av inspelningen. Då var vi klara.